kör och det kör som en soppa. Nej. Alltså, hur soppa får man vara? Det här var bara uppvärmning sen. Nu. Pappa? Du, jag är lite upptagen. Kan inte du fråga mamma? Mamma sa att jag skulle fråga dig. Ja. Yes! Ja! Yeah. Oh, såg du, Rebecka? Snyggt, va? Jättesnyggt. Har du sett min kulpåse? Din kulpåse? Ja. Du, den hänger på kroken i hallen under din jacka. Så. Här är dina kläder, Julia. Skynda dig nu. Nej. Jag hinner. Okej. Hej då, gubben. Nej, slusa. Hej då. Ja, hej. Så. Jävlar! Pappa, inte pussa tjejer när man kör. Så det säger du. Nej! En gång till! Nej, vi hinner inte. Men du är ju ledig då. Ja, men det är inte du. Så, upp med dig. Ska vi se, vad har du dina? Du får lov att inte tjuvträna. Tjuvträna? Jag behöver väl inte träna. Jag vinner ikväll, ska vi se. Så, hej. Hej. Vuxen och... Vem vann? Pappa kan inte köra båge. Han kommer inte ens i mål. Jag vill visst det. Du dör ju bara hela tiden. Hej. En sån där skulle jag vilja ha. Du skulle bara ramla av sadeln. Jag ska ha en amerikanare. Jag ska ha en japsare. Ja, Fredrik Ståhl. Tja, Martin. Du, Lindberg är sjuk idag. Skulle du kunna hoppa in från? Jävlar! Alltså, om du inte kan så kan jag kolla med Runeberg. Nej, jag bara... Nej, det är klart jag ställer upp, du. Schysst. Det kommer bli lugnt idag. Förbannat! Vad håller du på med? Va? Sitter du och tjuvtränar nu igen? Nej, jag sitter... Du, kan du vänta ett ögonblick? Ja, när börjar passet då? Nu. Hej. Ja, du, tack för att du frågar först och inte bara förväntar att man ställer upp. Sitter du håller på med det där? Det är ju för barnungar. Ja, vänta tills du själv får barn. Ja, vi måste hitta någon att skaffa barn med först. Jag kör ju rakt in. Finns det ingen lättare där? Nej, det är svårt. Tjena, kinesen. Försöker några goa hundar idag då? En bulldog och en pudel. Pudeln var skitgod. Den heter Majsan. Hur fan vet du vad min hund heter? Skärpning, killar! Fan är min hund. Kent, visa lite självkontroll. Detta gäller även dig, Mikael. Självkontroll, det är A och O. Tartåran! Det är bara 30 km i timmen här! Ja, så bråttom har väl ingen att man inte kan hålla hastighetsbegränsen i ett par meter. De har väl alltid bråttom. Julian, har inte jag sagt till dig att du ska skaffa en ordentlig skolväska? Kommer med en plastkasse en gång till gymnastiken? Då får du göra 15 armhävningar. Yes. Varför spelar du inte med den här? Hej, den är min lyckokula. Varför spelar du inte med den då? Därför jag inte vill det. Rebecka! Var är julen? Vadå?
Din pappa ligger på sjukhus. Han har blivit skjuten av Peter Biker. Sätt dig ner. Jag sitter redan. Oh, sluta med det där. Vi måste fixa det innan pappa kommer. Pappa kommer inte. Kom nu. Kom och sätt dig här nu. Måste vänta på Rebecka. För att det är något som jag vill prata om. Prata på dig. Jag vill prata med er bägge två. Har det hänt något? Har det hänt något med mamma? Nej, det har det inte. Med pappa? Vi ska vänta på Rebecka nu. Pappa ligger på sjukhus, han har blivit skjuten av Peter Biker! Jag ville berätta för er båda två. Man vet inte, kära barn. Man vet inte. Mm. Men sitt still, Julian. Nu får du ta och sluta upp med det där. Anna, jag vet att det känns svårt, men du är inte ensam om det här. Förlåt, man orkar ingenting just nu. Nej. Han är fortfarande i koma, men läget är stabilt. Men de kan ju inte lova någonting. Fast i en maskin. Därför att det hjälper honom att andas och hålla koll på hjärtat. Sköt om honom i hjärtat? Nej, i magen. Så ni behöver inte vara oroliga. Pappa är jättestark. Han kommer att klara det här bra. Jag tycker han ser svag ut. Lägg av. Pappa är stark. Språka inte nu, barn. Vad var det som hände egentligen? Vi skulle göra en helt vanlig rutinkontroll hos Peter Bikers och så. Ja. När vi skulle gå in så är det någon som skjuter helt oprovocerat. Fredrik kan bara följa ihop så att jag kastar mig över honom och försöker släppa in honom bakom polisbil och ta skydd. Hade han ont? När förlorade han medvetandet? I ambulansen. Han bad att jag skulle ringa till er först och så tuppa honom. Vem var det som sköt honom? Ingen aning. Jag häktade alla medlemmarna så vi väntar bara på den tekniska bevisningen. När kommer han att vakna? Snart. Han kommer säkert att vakna snart. Men doktorn har sagt att det är bättre att ni väntar hemma. Kom.
tills hon vaknar. Nej, Julian. Jag blir kvar en stund till och systern har lovat att ringa så fort han vaknar. Kom nu. Kom. Hej då. Ska du inte sova i din egen säng? Nej. Godnatt då. Godnatt. Sov så gott. Nu räcker det. Men här smakar ju ingenting. Var är du dina böcker någonstans? Jag tänker inte gå till skolan. Pappa ligger på sjukhus. Ja, men vi måste försöka leva som vanligt i alla fall. Men ingenting blir som vanligt. Pappa blir inte bättre bara för att du struntar i skolan. Här. Det här är Rebeckas. Du sa att du måste ha en ny väska till idag. Det här är ju en tjejväska. Men vi hinner inte köpa någon ny väska nu. Jag vägrar! Nu diskuterar vi inte det här mer. Det där är min väska! Den är min nu. Nej, det är den inte. Mamma, se till, Julian! Rebecka, han behöver bara låna den. Du hittar den! Men sluta bråka! Herregud, vi har väl allvarligare saker att tänka på. Julian! Julian! Din mamma har sökt dig. Din pappa har vaknat på sjukhuset. När då? För en stund sen. App, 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 app! Man får inte besöka en. Din mamma kommer att hämta dig efter skolan. Hon gav mig mycket noga instruktioner att du skulle vänta där nere vid grinden. Jag ska inte gå och byta om. Lektionen börjar om exakt 2 minuter och 38 sekunder. Jag kan inte vara med idag. Jag har ont i foten. Det är sant. Har du gjort illa händerna med? Foten sa jag ju. Ja, ja, men då kan du fortfarande använda händerna. Men jag kan ju inte springa på händerna. Nu på min tid så kunde man springa på både händer och fötter. Ta och sortera de här banden. De blå för sig och de röda för sig.
Därför att det är viktigt med ordning och reda. Det finns viktigare saker. Hörru du, nu gör det som jag säger. Uppkäftighet är inte särskilt klädsamt. Jag skiter väl i du klär dig, gubbjävel. Hjärtat verkar vara bättre i alla fall. Kan du röra på benen? Det är nog bara för att du är så trött. Okej, kom då. Hej. Hej, Julian. Hon vägrar vittna. Vi tog hon och släppte dem. De som sköt pappa går fria. Ja, det är för jävligt. Tyvärr blir det så ibland, Julian. Julia. Vi ska sätta dit dem. Du ska inte oroa dig. Jag skulle vilja skjuta hela bunten. Jag vet, det går ju inte. Man kanske skulle kunna göra någonting annat. Vadå? Jag vet inte. Typ snubbeltråd. Nej, det kanske är för mesigt med snubbeltråd. Mm. Någonting större. Det måste göra ont. Minst lika ont som när de sköt pappa i magen. De måste gråta. Jättemycket. Som om de håller på att dö. De ska få känna på hur det känns när någon de gillar håller på att dö. Det enda de där snubbarna gillar i sina motorcyklar. Precis. Kom. Genial. Kom nu, nu går vi och planerar. Mycket socker tror jag ska ha i tanken. Jag vet inte. Som mjölkchoklad ungefär. Desto mer, desto bättre. Det viktiga är att motorn skär.
den. Vad fan? Mötet börjar med allt. Ja, visst ja. Bakom busken! Helvete, ser du honom? Jag tror att det är två. Jag ska mörda dig, jag jävlar! Kom igen, grabbar, upp på bågarna! Ingen fixar min hoj ostraffat. Vad fan var det? Ha? Böden. Kolla. Tror du det är deras? Är du hjärndöd? Vilken jävla MC-klubb tror du springer runt med Barbie-väskor? Kom igen nu. Jag hörde något. Nej, var inget. Vad fan håller du på med? Jag har inte gjort något. Han kryper i buskarna för. Jag letar efter min hund. Din hund? Ja, Majsan. Majsan! Majsan! Du är inte lika bra på att ljuga som du är på att sabba motorcyklar. Släpp mig, jävla bitterbikers. Jävla brottslingar. Vi gillar att köra hoj, det gör oss inte till brottslingar. Varför sköt ni min pappa då? Var är din pappa? Håll käften nu. Inte ett knyst nu, okej? Okay? Har ni hittat dem? Jag tyckte det var ett skrik. Alltså, jag har inte hört någonting. Ja, det kom härifrån. Det var väl någon av de andra. Jag kom precis förbi. Eller så var det kanske du som snackade med en av sabotörerna. I sådana fall hade du väl slagit ner honom, eller? Inte samarbeta med dem. Lägg av, vad fan skulle jag göra det för? Ja, men det vet man inte så noga. Alltså, på senaste tiden har du gjort en del dumma saker. Du vet vad jag menar. Kom igen. Kom igen.
Jag tar lang för att köra hoj. De flesta nybörjare lutar sig åt fel håll i kurvorna, men du är ett med hojen. Det är bra grejer. Du och jag behöver snacka. Aj! Vad fan, vänta! Det är om din farsa. Jag har någonting viktigt att säga om det som hände din farsa. Vadå? Vi kan inte snacka här. Kom. Jag har ingen mot att prata här. Nej, men det har jag. Vad var du tänkte säga då? Tvätta av dig lite. Du kan ta den röda handduken. När vi skulle gå in så är det någon som skjuter helt oprovocerat. Försöker du smita? Fan, du skrämde livet du med. Brukar du svimma sådär? Du behöver någonting i magen. Jag lovar att inte ange dig till polisen. Du har ingenting att ange mig för. Du. Hur är det med farsan? Va? Han ligger inte i koma längre. Okej. Vad säger doktorn då? Att läget är bättre. Du, är ledsen för att det hände. Det känns för jävligt. Jag fattar att du vill hämnas. Men du måste lova mig att inte bråka med mig med böden. Fattar du? Det är livsfarligt. Lovar du? Säkert. Bra. Hur många skopor tar du? Va? Jag menar, det blir mycket choklad. Ja, annars smakar det ju skit. Det är det jag försökt säga till min mamma hela tiden. Som farsan alltid sa. Heter det choklad? Nu ska du smaka choklad. Precis. Ingen mer snokande vid klubbhuset nu. Okej? Var har du varit? Hos Mikael. Det är ju inte alls, jag ringde dit. Och jag har lämnat meddelande på din mobil. Vi var och lekte i kojan. Men varför ringde du inte? Jag hade inte mobilen med mig. Men Julian, du har ju fått låna mobilen just för att du ska kunna ringa om... Hallå? Ja, det är lugnt. Ja, jag är hemma nu. Ja, du, jag ringer dig sen. Okej, ja. Hej då. Jag glömde att jag hade mobilen med mig. Det var när du och pappa var nykära, va? Vad håller du på med egentligen? Du ljuger för mig om telefonen och när jag skulle hämta dig idag så sa de att du hade gått för länge sen. Jag vill ju bara hälsa på pappa på sjukhuset. Men du kan inte skolka för det. Och du kan absolut inte kalla Arne Holmberg för gubbjävel.
Vadå? Han är ju det. Ja, jag vet, men det spelar ingen roll. Får jag det här? Nej, nu pratar inte du bort det här. Imorgon går du och ber Anna Holmberg om ursäkt. Ursäkt? Det är han som ska be mig om ursäkt. Han tycker det är viktigare att dela upp gympaband i olika färger än att hälsa på sin döende pappa. Pappa är inte döende. Varför sitter du då och kollar i gamla bilder som att han redan var död? Du måste försöka sova nu. Julian, du vet att jag inte kan lova dig någonting om hur det kommer gå för pappa. Jag önskar verkligen att jag kunde det. Men vet du, imorgon så kommer jag hämta dig på lunchen och så åker vi och hälsa på pappa. Blir det bra? Sov nu. Varför använder du inte Rebeckas ryggsäck? Jag glömde den. Bara du inte slarva bort den, du har lovat att lämna tillbaka den. Ja. Hej. Jag sover. Varför piper inte hjärtmaskinen? Ja, behöver inte den längre. Då kanske han kan komma hem snart. Men han får bli lite starkare först. Hur har det gått? Har ni gjort några framsteg? Nej. Hon lyckades få bort alla bevis. Och det är inte precis en amatör vi har att göra med. Men finns det inga andra vittnen? Nej. Det är bara klubbmedlemmar. Men hur ska ni göra då då? Hur är det med dig då, Kappe? Det är bra. Något nytt? Behöver ett vittne. Och det finns ingen som vill vittna. Men hur ska ni då få fast dem som sköt? Nej, pappa! Somna inte! Julian, vi får inte trötta ut pappa. Kom. Postar här istället. Det viktigaste är ju ändå att pappa blir frisk. Och så kommer du ihåg att be Anna Holmberg om ursäkt. Måste jag det? Ja, det måste du. Du har gjort fel och det får du faktiskt ta ansvar för. Varför måste inte han som sköt pappa göra det då? Ja, Julia. Var din fina väska då? Det var inte min. Nej, hade du lånat den av någon väninna? Av syrran. Snälla kläder av syrran, va? Lägg av! Aja! Fan, Chimchon kan karate. Han var fejka. Fan, vad töntigt. Vi drar. Wow! Jag bara fejka. Det såg ju proffsigt ut. Vad vill du nu då? Jag vill be om ursäkt. Bra jobbat, grabben. Så uppträder en riktig gentleman. Det finns hopp för dig. Det måste göra jag, men det kommer nissportföljen. Va? Åh, en plastkasse.
Jag har inte haft tid att köpa en ny. Tid? Har man bara viljan så finns det alltid tid. Min pappa ligger på sjukhus. Jo, jag vet det. Och det gör mig ledsen. Min mamma, hon låg på sjukhuset under hela min uppväxt. Men tror du att jag tappar stilen för det? Nej, tvärtom. Ordning och reda. Det håller alltid livet i schack. Lägg av, du skrämmer fisken. Skjut på land istället. Sluta. Vad är med dig? Martin sa att de inte kan sätta dit han som sköt. Va? Men då kommer jag aldrig få veta vem det var. Vad orättvist. Här, ta den. Skjut i vatten om du vill. Jag skulle vilja skjuta i magen på en som sköt pappa. Skjut på mig istället. Va? Skjut på mig i magen. Kom igen, det är sånt där liksom terapi. Du är min kompis. Ja, det förstås. Det kanske inte går då. Jag ska ta reda på vem som sköt pappa. Hur då? Jag ska fråga Jim. Men tänk om det var han? Nej, han är okej. Han använde 71 skopor choklad. Du sa att han såg farlig ut. Det var i början, ja. Jag inte visste hur han var. Men alla i Better Bikers vägrar ju att snacka. Med polisen, ja. Men Jim kanske kan säga sanningen till mig. Fyra hästar. Hästar? Hästkrafter. Tog några år att spara ihop till den, men det var det värt. Du, jag skulle vilja veta vem som sköt min pappa. Jag vet att du inte kan säga något till polisen. Precis. Men du kanske kunde säga det just bara till mig. Så att du kan springa till polisen. Tror du jag är dum, eller? Det blir en hemlis mellan oss två. Vad är det då för vits? Om du inte tänker springa till polisen. Då slipper jag undra resten av mitt liv. Du kan lita på mig. Jag avslöjar aldrig hemlisar. Hur ska jag kunna veta det? Jag känner inte dig. Nej, men du kan lära känna mig. Du kan väl ge mig en chans? Varför skulle jag göra det? Därför att Betty Bikers har skjutit min pappa. Jag lovar ingenting, okej? Hoppa upp. Kopplingsantagen. Om du ska växla så växlar du med vänster foten.
ser du den? Där. Där. Ettan neråt ser resten. Vart gasar man då? Du. Vet inte. Fast jag sa till honom. Det är bra. Rik inte sådana som du är. Inte när man kör. Det är farligt. Men vi kör en del bit i bikers utan hjälm då? Jag vill se balla ut. Hoppa upp. Som man bearbetar skiten ordentligt. Kom. Är du med? Mm. Bra, grabben. Bra, grabben. Jo, det är Jim. Jag skulle behöva hjälp med en sak. Jaha, vad är det nu då? Jo, jag tappade min väska igår. Nere på klubben? Mm. Jag är säker på att det är jägaren som har väskan. Okej, okay, hur såg den ut då? Den är rosa med Barbie på. Barbie? Vad fan springer runt med en Barbie-väska för? Det är syrran, så jag var tvungen att låna den. När det blänker så att det gör ont i ögonen, då ska du putsa lite till. Bra. Du hjälper mig med väskan. Jag ska se vad jag kan göra. Tycker du? Fin. Fin. Jävligt fin. Hur är det med farsan? Bättre. Han är fortfarande väldigt svag. Vroom. Du får den. Harley Davidson Springer Softail 99. Tack, den är jättefin. Ja. Det, ta det lugnt. Så du litar på mig nu? Ja. Men vem var du som sköt pappa då? Jag kan inte säga det. Men du lovade! Nej, jag lovade ingenting. Det är farligt att veta sanningen. Det finns de som vill skada de som vet för mycket. Okej? Okay? Fan, vad bågen blänker. Man vill ju inte skämmas. Vi saknar dig på klubben. Ja, det var ju trevligt att höra. Här har du riktigt mysigt. Ja. Ja, eller hur, jägaren? Mysigt.
Det är kanske därför han inte mäcker på klubben längre. Jag har alltid haft mitt eget garage. Eller så vill han hoppa av. Du bangar bara för att en snut har fått en kula i magen. Ja. Du vill helt enkelt smita för en sket, en snutjävel. Är det du försöker göra? Nej. Rätt svar, Jim. Du kan inte smita. Hade det inte varit för det så hade det inte funnits en skjuten snut. Gömmer någonting för oss? Ha? Snacka inte skit. Jägaren, kolla upp det här skåpet. Det är låst. Lås upp det. Jag har gått i baklås. Det är bara skrot där inne. Fattar ni dåligt? Fortsätt. Så att den hade gått i baklås. Jag kommer aldrig få upp det här skåpet. Kul att ni kunde komma förbi. Vi är inte färdiga än. Vi tror att du var inblandad i sabotaget mot våra hojar. Ja, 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 det stämmer. Det var jag och Barbie som hällde socker i era tankar. Vi hittar väskan och jagar sabotörerna. Misstänker en tillhör dem. Vad tror du om det? Tillhör mig. Va? Så att väskan tillhör mig. Det är min flickväns dotters väska. Och vi som trodde att den tillhörde en av sabotörerna. Ja. Så ni tror att våra fiender springer omkring med Barbie-väskor? Hur korkade tror du att vi är egentligen? Ha? Alltså visserligen fattar inte jag hur allting hänger ihop, men en sak fattar jag. Och det är att du är ute och skaffar vänner bland fienden. Ha? Hur kommer det sig att du försöker skydda Rebecca Ståhl? Hur fan är Rebecca Ståhl? Det är hon som står på namnlappen här. Det är alltså hon som äger ryggsäcken. Och det märkliga är att hon råkar vara dotter till en viss Fredrik Ståhl. Just det. Snutjäveln som du skjuter. Jag tog väl fel på väska. Så varför åker du hoj med snutens dotter? Det gör jag inte. Jag sa ju att min flickvän har en dotter. Ska vi tro på det? Jag tror snarare att Jim har fått lite dåligt samvete. Ni vet att ni kan lita på mig. Ja, ja, det är vad de äldre medlemmarna säger det. Men nu är det så att jägarna och jag råkar vara ganska nya medlemmar i klubben. Så hur ska vi veta att det är stämt? Jag tror att du åker omkring med den här tjejen bara för att du har fått dåligt samvete. Det var ju du som såg till att hennes farsa fick en kula i magen, ja? Och nu riskerar du hela klubbens säkerhet genom att spela farbror snäll med snutjävelns dotter! Alltså om inte du lägger av och träffar henne så kommer vi plocka upp lilla söta Rebecca för ett snack. Nej, vill du verkligen?
Nej, det är jag inte. Jag vill inte ha dina jävla kulor. Stick, du för liten för att fatta. Drömde du mardröm? Lille gubben, det är ingen fara. Hallå? Är Rebecka hemma? Nej. Julian, är det någon som vill in? Nej. Det lät som någon knackade. Nej, det var jag. Tja. Stick, jag vill aldrig se dig mer. Nej, men jag vill se dig med. Det är inte som du tror, okej? Kan du inte komma ut? Om du vill snacka så får du göra det här. Så här är det. BT Bikers är egentligen en helt vanlig motorcykelklubb. För några månader sedan fick vi en ny ledare, Böden, som ville börja ändra på klubbens regler. Sen tog Böden in några av sina gamla polare som jag inte litar på. Så jag bestämde mig för att lämna klubben. Fick med mig ett helt gäng som inte heller gillar Bödens idéer. Vi vill bara köra hoj och ha kul, inte hålla på med brott. Julian? Har Rebecka ringt medan du har varit hemma? Nej. När vi skulle lämna klubben blev Böden sur. Okej? Okay. Fattar du vad jag menar? Så när din pappa kom så sköts han bara för att Böden ville hålla ihop klubben. Eftersom alla är insyltade kan ingen lämna klubben nu. Det var därför Böden sa att det var mitt fel att din pappa blev skjuten. Förstår du? Förstår du vad jag menar? Kan du inte komma ut då? Förlåt att jag trodde att det var du. Jag är ledsen för allt det här. Jag är verkligen ledsen för att Böden hotade och skadade din syster. Jag önskar att jag kunde ställa allt till rätta. Det kan du. Du kan vittna. Du är precis som Böden. Lika jävlig och feg. Nu ringer för att höra om Rebecka är hos er. Nej, jag ringde dem också. Ja, jag skulle hämta henne vid skolan, men hon dök aldrig upp. Nej, det är verkligen inte likt henne. Jag blir bara så orolig att det händer någonting. Ja, men... Vänta, var ska du? Julian! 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 Var är Julian? Tjej.
Olle såg Jims hoj stå parkerad vid snutens hus. Fan, vi måste göra någonting. Men ta det lugnt. Va? Alltså, vi kan inte göra någonting om han tänker hålla sitt ord. Va? Du vet att han är omtyckt här. Vi kan inte riskera att få alla gamla medlemmar emot oss. Då kommer bara fler vilja vittna. Jag känner på mig att han kommer att snacka. Han kommer att sätta dit mig. Men lägg av. Jag är din polare. Jag kommer inte tillåta honom att ange dig. Va? Lita på mig. Rebecka! Rebecka! Sluta! Mamma är orolig. Hur orolig då? Vadå? Har du ringt polisen? Nej, det tror jag inte. Jag har också varit jätteorolig. Jag har letat hela dagen. Jag trodde du var kidnappad. Kidnappad? Ja, av Betty Bikers. Jag stack dit. Va? Du är inte riktigt klok. De är farliga ju. Jag är tvungen att rädda dig. Du sa att jag var för liten för att fatta. Det var kanske dumt sagt. Mm. Fast även om man är liten kan man känna stora saker. Det var väl dumt, men jag visste inte vad jag skulle ta mig till. Mamma? Mm? Du var inte alls dum. Gumman. Vad duktig du var som hittade Rebecka. Nu ska vi väl äntligen kunna få lite lugn och ro här i huset. Jag vet vem som sköt pappa. Men sa jägaren vem han trodde skulle ange honom? Nej, jag vet inte vem de menar. Nej. Det skulle ändå aldrig hålla i rätten. Men jägaren erkände ju att det var han som sköt. Nej, Julian. Han sa att han trodde han visste vem som skulle sätta dit dem. Han sa inte för vad. Skit också. Men du, det kanske ordnar sig nu i alla fall. Jag är misstänkt både böden och jägaren ända sedan det hände. Och nu verkar det som någon i Betty Bikers är beredd att vittna mot dem. Men han kommer inte att vittna. Kan inte du veta? Kan jag visst. Nej, Julian, du. Julian? Jag har hört att du umgås med Betty Bikers. Stämmer det? Nej. Nej, kom ihåg att det var de som sköt din pappa. Betty Bikers är drägg och man ska inte umgås med drägg. Jag har ingenting med dem att göra. Är det riktigt säkert du? Jag umgås inte med drägg. Thank you.
Fin väska du har. Släpp min gubbjävel. Hörru, jag vill ingen gubbe heller. Ser man på, grabben heter Rebecka. Vad var du och Jimmy ihop då? Ingenting. Det passar inte små tjejer att ljuga. Du, det är ingen jävla lek. Fattar du? Vi var kompisar förut, men inte längre. Varför inte? Därför han inte vågar vittna. Du ljuger. Jag gör inte alls det. Ja, vi får se om du talar sanning. Problem, eller? Nej. Vi bara undrade hur det går för grabben i skolan. Till exempel om man vet vad 1+1 blir. Det blir inte vad ni tror i alla fall. Och vad tror vi? Att grabben är inblandad i den här skiten. Låt honom gå, han har inte med oss att göra. Så beter sig en riktig kompis. Nej, en riktig kompis ställer upp när ens pappa blir skjuten. Jävla drägg. Hej du. Jag har en leverans av en pappa som heter Fredrik Ståhl. Det är till oss. Pappa, kom in. Ta det lugnt med honom nu. Visst. Han är Fredrik Stålmannen. Ja. Hej. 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 Kan du? Ja, så. Nu ska du inte sitta kvar idag. Nej, det är ingen fara. Jag, jag behöver lite motion. Vad doktorn har sagt. Ja, vad du tycker. Titta. Så. Så. Får man ingen kram då? Ja, tack. Det är ingen fara. Stålmannen kan man inte krama. Det finns tårta där inne, pappa, kom. Nej, men finns det tårta? Det var väldigt. Då måste jag skynda mig. Jag tror att vi kan det hända. Tack. Går det bra? Det går jättebra. Hej. Älskling. Jävlar! Det här är ju lätt. Jag tar det här nu. Nej, men vänta. Det är något fel på den här. Jag förstår inte. Yes! Jag vann! Nybörjartur. Skicklighet. Julian, kan inte du spela med Martin? Försvara familjeelden. Mm. Jag skiter i motorcyklar. Ja, jag kan fortfarande inte komma över att vi inte satte dit en skyldig. Nej, inte jag heller. Jag tänker fan mig inte ge mig förrän vi får tag på honom. Vi har kört nu. De är livrädda för att vittna. Det räcker med en enda, va? Jag vet han om att han kan få ny identitet, då? Ja, det vet han nog. Det krävs fortfarande mod. Jag måste säga att jag förstår dem. Det är inte lätt att leva med ett dödshot över sig. Kommer den som vittnar bli dödad? Nej. Julian, du ska inte oroa dig. Allt det där är över nu. Kom igen, Julian, så tar vi en match. Kom igen. Spela med Martin. Mm, jag börjar nu. Julian! Du! Varför kommer du att hälsa på ett drägg? Jag förstår om du är arg på mig. Vad snackar du? Ja, jag sa ju fula saker till dig. Att du var jävlig och feg.
ska fan inte komma hit och be om ursäkt. Din farsa har blivit skjuten, han som gjorde det går fri. Om det är någon som ska vara arg så är det du. Jag fattar varför du är besviken på mig. Men där kan jag tyvärr inte hjälpa dig. Du måste lära dig att komma över det här. Livet kommer aldrig bli som förut, men det går att lära sig att leva vidare. Hur vet du det? För min farsa blev också skjuten. Han var biståndsarbetare. Du vet, en sån som hjälper människor i fattiga länder. Så blev han kidnappad av en gerilla. De höll honom fången några veckor och sen sköt de ihjäl honom. Hur gammal var du då? Lika gammal som din lillsyra. Men livet måste gå vidare. Som farsan alltid sa, bara för att det regnade igår behöver man inte blunda för solen idag. Vad hände med de som sköt? Han fick aldrig tag i dem. Jag kommer inte att säga att jag inte är arg på dig längre för att du inte vill vittna. Du får gärna vara arg. Det är naturligt. Men jag vill inte att du vittnar. Varför det? Därför det räcker med min pappa som har blivit skjuten. Kom igen. Nu är det dags att blåsa rent skallen. Hej Martin. Du, jag är lite upptagen så du kan väl gå ut i köket och sätta på kaffe eller något. Ingen kaffe, har ingen champagne att korka upp istället. Kolla. Vad är det? Hey, Jim Peterson och Betty Biker som har bestämt sig för att vittna. Men gud, det är fantastiskt. Hey, vad säger du? Jo, det här måste vi fira. Ja, men... Ja? Det här måste vi verkligen fira. Vill jag ska bolla? Yes! Ja, det ska vi fixa. Kommer han att bli dödad nu? Nej, ni behöver inte vara orolig. Den här killen, han kommer få en skyddad identitet. Det betyder att han får ett nytt namn och så får han flytta till en hemlig adress. Hemlig adress? Ja, så att ingen vet var han bor. Ja, han måste flytta till en annan plats här i landet. Martin. Någon champagne har jag inte, men öl. Den är jättefin. Han var ändå rätt schysst, va? Mm. En del kompisar kan man inte ha hela livet. Fast vi kommer alltid att ha varann.
dig då. Hjälpa dig. Okej, knäpp jackan. Tack för att du ville vittna. Tack för att jag fick lära känna dig. Du, vänta. Här. Tack! Jag vet vad du tycker. Jag gör inte alls det. Jag hade fel när det gällde den där killen. Ja, han ser visserligen ut som ett drägg. Men han visar sig vara riktigt modig. Känsla för stil har han också. Ja, du kan inte gå omkring och fjanta runt med en Barbie-väska. Eller hur? Ha? Okej, grabbar. Skolan börjar.